Gå fram här. Ingen ute. Men ska ni tränga som ett... Ja, men dörrarna viker ju in ju. Men vad fan, som ett packfår. Tänk om det får som är en jävla också. Men då blir man jävla klämd då. Så du tycker det är viktigare att man blir jäklämd än att man... Nej, man tar det lugnt.